Yep. Fast nej, om du tar den i manuellt eller direkt. Ja. Yeah. Så när du låser med markradarn på. Ja just det, den jag låser med, precis. Sjöradarn. Just det, jag slog här och så låser jag med den, precis. Borde du få den som target 40? Just det, precis. För jag behöver en soj. Nej, vad heter det? Spi heter det. Spi. Mm. Soj är F16. Jag är kontaktfientlig lastbil. Redo. Alldeles strax. Jag ska bara ta ner flaps. Redo. Två redo. Full gas. Full gas. Tre, två, ett. Mina bromsar höll inte riktigt. Men jag släpper fram dig. Det brukar vara så. Det har allt på kassab idag. Ja. Japp. Sand. Kallt. Mm. Oh, vilket dynghäng. Ballonstata. Gott ballo, jag behöver dig ovanför mig. Är din markradare igång, Brett? Japp. Varför är inte min det för? Är du på air to ground mode? Ja. Där ja. Här kan jag lyfta nu väldigt då. C1 på. Jag fattar inte det där. Ja, just det. Så vad sa du? C1. Jag vill komma över träna i alla fall. Bara få fart nu så går det bra. Precis, okej, vänta. Jag ser ingenting på den. Du, Ponsan. Mm-hmm. Sköt du på dem rakt norrut då? Jag sköt på dem som ligger ovanför och under. Just det, ja, men då går vi på de andra. Perfekt. Ska se om jag lyckas få träff också. Det är nästa femma. Jag har inte fått dra den där för då. Air to ground. Där. Jag har den upplåst. Ena. Skit. Tappar viss. Jag går mot 40 grader ungefär. Där, jag ser det. Jag får inte igång min radar. Standby, silent, IFF. I FFN ska ju... Ja, det blir ju ingen skit. Nej, det där stod det. Det är power on. Pop up. Jag kommer skjuta på den främre båten. Ja. Baja. Skjuter första, jag svänger höger. Och sen nu svänger jag vänster. Nu är markradaren igång, jag ser ingen båt. Vad sa du? Position frågas. Ja, ah, positionen är det brinnande konsulatet, vägen som går slutet av banan. Ja, ja, mitt på vid tornet om man säger. Ja, jag är strax där. Jag har kontakt med dig. Du har mig ner ditt höger i stora vägkorsningen. Framrycker med ett passagerarfordon längs
vägens förlängning. Helvete, Fredrik. Och jag har minigrans och Willy Peters. Mm. Jag har ju inte... Ja, vi får se om den träffar ändå. Vi har ju inte datalänkpodden med oss. Nej, just det. Jag hade inte kontakt med dig, det var några buskar. Så... Jag sköt den andra svängen tillbaka mot Kassab. Ja. Yeah. Har du också en jättesmal radarstrimma? Nej. Toppa tre flare. Det har jag. Det är någonting som inte stämmer. Nu är det bättre. Men jag har ändå ingen podd. Jag hänger på dig. Jag har kontakt med dig. Titta ner, sväng vänster 90 grader. Så där jobbar loopingar. En bit flare. Vänster 30 grader. Har du släppt en vit flare? Ja. Ser ingenting. Där har du den till. Men jösses. Ska vänster 90 grader. Ännu mer? Ja, mer vänster. Okej, okay, du med den vägen, sjövägen. Ja, nu ser jag dig. Nu har jag kontakt. Ja. Jag har ett brinnande bilvrak här av en självmordsbombare. Okay. Man nedkämpade här förut. Sist så körde vi ju rakt norrut. Oh. Oj, oj. Jag har kontakt med skyttar klockan 12, 200 meter, vita bilarna, parkering. Ja, träff rätt. De skjuter mig med. Jag får dra på lite. IF-17 kan ju tydligen inte göra någonting. Nej. Inte värda många ören just nu. Kan inte ens flyga formation på ett bra sätt. Vad sa du? Ja. Kan inte ens flyga formation på ett bra sätt. Nej. Flyger för mycket jak. Jak. Ja, målet bekämpat framrycke längs vägen. Finns fler folk där fan? Ja, jag ser. En parkeringsplats vid sidan. Hade vi något air cover? Ja. Jag. Ja, kontakt flertalet skyttar 200 meter framför föregående position. Ja. Jag går på jakt, Fredrik. Bekämpar med. Jag hänger på. Tungkulspruta. Jag ser två stycken på. Ja, jag framryckande skyttar längs vägens sidor emot mig. Och så har du. Vi slänger bara PL5 med jag kommer. Längs vägens sidor mot min position. Ja, två stycken upplåsta. Ja, två är nedkämpade. Jag har inte kontakt med fler. Är du på väg in? Har du på... Här är min position. Jag har kontakt med dig. Ja, framför mig 100 meter. Vad sa du? Min sidoskydd skjuter konstant. Ja, framför min position 300 meter. Flertalet skyttar med... Det är parkeringen här och skjuter. Ja, trodde jag. Ja, där framme ja. Ja, de sköt både RPGs och finkalibrerad mot dig. Ja. Bratt har belyst målet med Willy. Vi är på väg på jakt nu. Jag såg att ni hade röd jakt på er. Jag har inte någon mer markvap. Ja, min vänstra skytt har ingen skott kvar.
framrycker längs vägen. Släng ut han är bara dövikt då. Jag är framme till... Frågan kommer, har du några skott kvar? Nej, då får du hoppa. Har du fallskärm upp på det? Nej, nej, synd. Jag har kontakt med flera skyttare framme vid vita röken. Ja, okej, okay, fienden slänger mot mig nu, Fredrik. Skyttarnas position är bakom på vägen i trä, bland träden. Okej. Okay. Min attack kommer strax. Taget. Jag håller mig på din vinge då tills vi kommer närmare. Jag har bara PL5. Yeah. In range, Fox 3. Fox 3. Nice. Jag kommer in för en run här. In strafe. De är fortfarande really pizza. Jajamän. Framför min, om du har kontakt med min vita flära. Nej, men nu har jag kontakt. Fox 3. Så har jag framför mig 100 meter mitt på vägen. Ja. Träff kort. Ja, träff rätt, träff rätt. Jag kom in helt fel än vad jag sa. Flash igen. One. Snyggt. Flash one. Jag fick två, va? Kan jag bli beskjuten? Jag fick en. En vägblock. Okej, okay, ja, jag är Winchester. Jag är på väg. Jävlar, det är mycket fiender. De skjuter, de skjuter. Nej, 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 nej. Jag sätter ner. Har vi... överlevde? Nej, jag får ta mig. Jag har launch på mig. Jag har kontakt med flygplan. Jag framrycker ytterligare 50 meter längs den här vägen. Ja. Jag byter till high explosive. Jag går ner och jag går hem. Ja, jag ser mig kötta. Vad tog han vägen då? Har du där igen? Kontakt mig kött nära. Jag tappade kontakt där igen. Jag ser bara skugga ibland. Och här går det inte byta nu. Det är störande. Jag går hemåt. Byt och kör. Box 2. Splash 1. Snyggt. Hur ligger vi till med båtarna? Tog du dem Pontus? Eller hur? Ja, de är borta de två. Jag har ägt två nya 15 så jag kan klippa dem där. Så jag gör det. Grymt. Så går jag upp och landar. Man kan landa på Bandarabas va? Ja, det är möjligt ja. Ja man bara. Kan det ja. Jag går tillbaka till kassan. Ja, jag med. Det kan, beroende på så kan det finnas skyttar i inflygningsområdet till Bandarabas. Det märker man. Ja, målet vid rökgranaternas träff är i alla fall nedkämpat framryck längs vägen. Ja. Jag har plockat tre stycken i alla fall. Skulle du säga något till mig, Brett? Ja. Vi kan ha laserraketer med oss. All right. Det tror jag funkar jättebra här. Men jag har kontakt med vägspärr. De går ju inte och buddy laser. Och... nej, men du får elände. Ha en podd med dig. All right. Ja, jag har fortsatt på den vägen där jag var sist så att säga, jag hade kontakt med dig. I och med att vi har med oss 32 raketer. Just det, ja, det är inte... Jag blir skjuten, bekämpa ja, mål. Tror du det är effektivast då med sådana och inte vanliga raketer? Ja.
Right. Du kan skjuta dem som vanliga raketer också. Ja, okej. Okay. Ja, då så. Då får vi flyga lite konservativt med bränsle då. Det som gör dem effektiva är att de funkar ju nästan som en Maverick. Men... Men jättemånga. Du har 32 stycken. Precis. Kortfinal. Kassab. Bana... Vad det nu är. 19. Bana 19. ILS 10,3. Jag har kontakt med din crashplats här. Då är du inte framme vid containern ännu. Sa du? Då är du inte framme vid containern. Ja, jag är träffad av halt eldrök bakåt. Jag är strax i luften. Och touch. Tog en direkt träff av en RPG framifrån. Jobbigt. Vi kommer upp med KAS alldeles strax. Uppskattat. Har ni möjlighet att ta emot en position så kan ni ju... Ja, det har vi faktiskt. Då har jag en vägspärr jag skulle vilja utraderad från Hjelms. Ja, den kan vi få bort. Tänker du vad jag tänker? Nej. Nej, det gör jag faktiskt. Eller jag förstår vad du tänker, men jag tänker nej. Nej. Jag gillar tanken, men jag tror att det blir för mycket förödelse. Vad ska vi skicka då? En glidbomb med kluster. Och ja, inte vilken kluster som helst, en glidbomb med CBU-97, typ. Collateral effect. Okej, om det är det du vill ha så kan du få... Ja, jag har ju utspridda skyttar på ett helt kvartersområde. Ja, men då så. Då har vi ju... Då det kommer vi med perfekt. Ballo i luften. Har du ett... Vill ni ha en koordinat eller vill ni ha en... Ja, sätt koordinat. En punkt. Jag sätter en punkt. Vi kommer sätta ut... Sätter en punkt. Finns en punkt i Bandarabbas. Yes. Det där är inte alla, utan det är Fog of War. Vi har ju möjligheten att knappa in som Viggen, vet du. Pre-plan punkter. Så nu när vi står på backen så kan vi ladda in dem där. Är det BRU-33 eller BRM-1? BRM-33. BRU-33 menar du? BRU-33. Yes. Nej. Vad heter den? BRM... Det finns BRM-1 90mm eller BRU-33 268. 90mm. Right. Jag gör omfattning höger på den här vägspärren. Och så kör vi en BMD-7-podd. Och så fullt med fuel. Behöver vi inte bekämpa den där vägspärren, utan då kommer en klusterbomb. Då ska jag undvika att vara där. Hello nerds. Hello Master Nerd. Master Nerd. Nej, Mr. Nerd. Mr. Nerd. Men du kan få vara Master Nerd, det lät bättre faktiskt. Ah, yeah. Jag ångrar att jag inte sa det nu. Ja, exakt. Jag hade ju inte kommit på det, men... Flyger ni lite mer skarpa idag än igår, eller? Ja. Det var jätteskarpt igår. Inte så mycket vapen bara. Jag följer din YouTube-kanal, Brödmakaren. Jaså. Jag såg era klipp. Trevligt. Ja. Se så. Nu har jag punkter där. Hallå, jag har kontakt med vägspärren. Vad sa du, Brad? Jag måste också sätta ut punkter. Var befinner du dig nu då, Julius? Jag befinner mig vägspärrens tvärgatan som går upp norr ut från den. Jag kan poppa en vit flär. Oj, jävlar, jag sköt en tau istället. En tau. Så den, nu ser jag dig. Ja,
Vi får ju still vara i närheten sen. Den där vägspärren kommer att... Jag är inte i närheten av vägspärren. Nej, inte nu. Men sen. Refueling complete. Men det kommer inte finnas kvar alls. Nej. Så. Det räcker med PP1-punkt tycker jag för mig. Har du släppt båda på samma? Ja, det är ingen skillnad typ. Det är lite skoj när, man, när det var länge sedan man byggde ett uppdrag. För då kommer man ju inte ihåg det själv riktigt. Mm. Då får du överraskningsmomentet i ditt eget uppdrag. Ja, men liksom man bara, just det. Det var ju riktigt dumt. Eller? Ja. Martin. Ja. Den skånska Martin, ja. Vi kör på Julles gamla uppdrag. Jag har den där konvojen. Mm. Ah, okej. Okay. Hur går det då? Ja, jag kör en konvoj lastbil här, så att mm-hmm. Det går skitbra. Än så länge. Men vi skulle behöva ha mer... Jag skulle behöva ha en helikopter till gärna. Eller en F-18 eller något annat som kan erbjuda luftskydd. Jag kan erbjuda luftskydd. Cross. Vad heter servern? Den heter nog Julle, tror jag. Postable. Postable. Jag kollar. Jag hittar den. Upp, kontakt. Jäklar. Jag har tappat kontakten med dig här. Ja, skjuter flares. Fortfarande inte kontakt. Skjuter du flares från din lastbil? Skjuter två gröna till. Jag har gjort harb. Så, är det då. Ja. Sväng vänster, Baloo. Ja. Ta kurs 330 grader. Mm. 330 grader från din position. Du flyger nu 260 grader eller något. Men jaha, min kompass funkar ju inte. Flyg rakt norrut därifrån. Sväng höger 90 grader ungefär då. Ja. Det är ingen BF-109 det här. Jag poppar en flär. Vad flyger du brett? Jeff. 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 Fredrik flyger Jeff. Yes. Eller uppstartar bana någonting på... Fan var det? 0928? Mm. Har du kontakt med mig? Nej, men jag vet vilken region du var. Någon... Nej, det är 0119. Från dig ungefär. Ja, jag skyttar på hustaken här runt omkring mig. Ja, bra. Direkt träff. Bra. Redo? Varva upp. Ja, rulla framåt. 3, 2, 1 nu. Aj. Oj, vad de skjuter. Jeff's in the air. Love is in the air. Ja, jag framrycker längs den vägen jag var på. Jag såg ju inte riktigt var du var, men jag vill ju berätta om man ska säga att någonting är riktigt, riktigt bra med en svordom. Ja. Och så kan man byta ut första delen mot Jeff. Där efter vägen. Då får man en rubber skill. Hänger du med? Vad sa du? Jag är här. Jävla bra. Eller hur? Bra kontakt. Jävla bra. Ja, det är bra. Vi har jakt där också, tre stycken. Okej, fuck. Jag har PL5 med oss. Och jag har också bara PL5. Vi har två jakt till vänster, fyra jakt rakt fram. Eller tre, va? Japp, tre. Det roliga är att vi ska ju flyga rakt mot dem. Ja, vi får klättra upp. Jag fortsätter på full fart här. Yes. Right behind you. Ja, kontakt där, Baloo. Och jävlar, jag skjuter RPGs från hustak längs vägens förlängning som går rakt... Ja. Markerar.
Ja, jag markerar med kulsprutan mot vänster. Okej, okay. Ja, där uppe. Hustak, 200 meter. Kan det vara typ här framme? Där framme, ja. Och på högersidan av vägen. Ja, just det, jag sköt ju på fel hustak. Det var ju olämpligt. Vi gör om det här, tror jag. Ja, packen är i luften. Härligt att höra. Ja. Kan du skjuta några skott på hustaket igen? Vi kommer att behöva... Ja, jag har nog kontakt. Om vi flyger högt och fort så kan vi släppa från ganska långt håll. Ja, det är det jag tänker. Vi behöver ändå jakta borta. Ja, träff. Jag är bakom. Ja. Perfekt. Nice. Ah! Ah! Hus! Jag klarar det. Ah. Ja. Jag har rullat längs den vägen där de sköt ifrån. Okej, någon skjuter mig i alla fall. Vad siktar du på för höjd, Brett? Jag vet inte. Jag sitter och tittar på... Jag har observerat fientliga stridsflygplan över Bandaraba stad. Jajamän. Tre stycken. Jag är nedskjuten. Hej, hej. Men de blir inte gå på våra bomber, tror jag. Nej, det borde de inte göra. Nej, så länge det inte är farligt luftvärn där så borde det gå bra. Och vi är på väldigt hög höjd nu, så att... Ja. Det borde räcka ungefär här. Yes. Av vingformen att döma så är det MIG-kötter. Ja. Då kan vi gå in med PL5-or. De har ju inga radargrejer mer än oss, så att... Just det. Vi har nog fortfarande edge, så att säga. 40 miles till target. Ja, 37. 37, precis. Exakt, så. Julle, vi börjar bli redo att skjuta. Fritt fram, jag är inte i närheten av det målet. Jag har inga av mina enheter som är... Jag har en idiot som har vandrat ut där. Vad är vi för jakt till vänster och sånt? De är två. Jakten rakt fram har försvunnit från radarn. Ja. Eller från min. Men de är två till vänster också, ja. Precis, de är hot. De är hot, men de är fortfarande ganska långt bort. Ja. Nej, inte så långt. Vi hinner ju skjuta, vika höger och flyga hem. Ja, men vi kan ju gå med... Nu släpper jag av EBK-n. Nu är jag strax i skjutläge. Jag med. Skulle ju behöva ha ett par gaskärnor över Bandarabbas. Ja, ja, det är det vi har tänkt. Precis. Vi har ju inte så jättemycket soppa nu, för vi brände mycket för att komma hit fort. Ja. På grund av den jakten. Nu försvann även de från radarn. Ja. Eller från HS, ska jag säga. Ja. Vad tror du, släpper vi långt eller flyger vi nära? Ganska långt. Nej, ja. Nu kan vi fortsätta. Jakt till vänster igen. Yes. Konvojen har rullat över. Just nu flyger vi ifrån dem, så det är bra. 16 bakom, är det... Martin Henriksson. Yes. Kan du ta hand om jakten som är till vänster om oss då? Yes. Grymt. Okej, okay, jag är in range. 20 miles, 21 miles. Upsa range, 22 miles. Jag har dem på radarn, så det är lugnt. Jag skjuter mina två. Nu. Target. Skjuter ni? Kluster, glidbomber. Skjuter mina två nu. Pigs, två stycken. Pigs. Två är inte kloka. De heter så, tror jag. Grisiga bomber alltså. Är det? Ja. Osportsligt, men... Men du, Brad, ska vi landa på Bandarabbas eller? Ja, det kan vi göra. Du, vi har jakt till vänster. Jag är på dem till vänster. Vi har tre till. Tre till? Med två till minst. Vad är det för bomber ni skickade med jakt? Är det någon, bara, kan man översätta det till F-18 eller något? CPU-97 fast AGM 154. Alltså. Alltså tänk dig att du sätter en CPU-97 på en AGM 154. Alltså en klusterbomb med en sån här... Konvojen kontakt med ytterligare en vägspärr. Jag har halvförfarande.
Ytterligare en bilbomb exploderat också. Okej, de är lågt. Den där jakten är på 5000 fot. Nytt mål. Right. Kontakt med en. Jag går in för visuellt nedskjutande med PL5. Jag har ingen viss. Jag har en med radar upplåst. Ja, han är 10 miles från mig. Söker huvudet är på. De är tre. In range. In range. Kontakt. Där är de, ja. Fire. De skjuter. Fox 3. Jag följer efter honom som är efter det. Fox 3. Har du Fox 3? Ja, Splash 1. Splash 2. Jag är inte Sidewinder, är Fox 3? Nej, det är 2. Okej, nu träffade våran kluster. Du har en efter dig. Yes, I know. Bratt, har du någonting kvar eller? Nej, oj jävlar, de skjuter från marken också. All right. Jag går lågt. Jag har en PL5 kvar. Breadmaker har den klockan 6. Jajamän. Det får inte med indianer där borta, eller vågar man säga dit med helikopter? Missile launch. Du är inne över SA6-området. Jag vet inte, om du flyger kurs 230 grader så får du kontakt med mig. Okay. Ska vi gå mot Abbas eller Bratt? Ja, sköt vi ner alla? Vet inte, det kan vara en kvar. Jag tror jag träffar två. Fick du massa ground targets? Jag fick ingenting. Jag fick jättemånga ground targets. Ja, snyggt. Typ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hur ser vägspärren ut? Vägspärren ser ut som består av två eller flera pansarskyttefordon, soldater, är det samma eller en annan? Ny. Julius, kan du ploppa en fläck? Jag blir låst på en MiG-21. Oj, vad långt borta du. Ja, jag är trackad av någonting. Jag har en MiG-21 som flyger över mig nu, som flyger från mig mot Bandarabbas. Aj. Jag svänger mot Bandarabbas. Kanske på en 500 fot kanske. Jag håller mig under höghushöjd. Känns säkrast. Jag möter MiG-21 nu. Merged. Vi är i kurvstrid. Flyger över Bandarabbas nu. Aj! Vad hände? Det stod ju en sån där palmjävel mitt i vägen. Fan. Pratt, du är kurvstrid med två MiG-21. Ja, jag tappade dem. En MiG-21 flyger efter Breadmake. Ja, jag ser någon poppa flares här. Har vi något kompis luftvärn på Bandarabbas eller? Nej, vi håller på att evakuera Bandarabbas. Jaha. Så jag har slagit ut de här tre anamiken, jag kommer bort igen. Om du flyger runt och flyger över branden på Bandarabbas så kan jag se om jag kan skjuta på dem med något. Han verkar sticka iväg där. Jag landar på Bandarabbas. Han låser på mig nu. Är det någon... Mitt i strid. Så var en sexa där någonstans? SA6 eller? Mm. Det gör det på Quest någonstans. Jag vet jag faktiskt inte exakt var den står. Ja, den ser ut att stå vid Kuvi på norra kusten. Jag har landat på Bandarabbas. Ponsam, du möter en fientlig jakt.
Du har en MiG-21 klockan 12 på 1300 fot sjunkande. Är det någon som jagar honom eller är han? Han är fri. Okay. Han... Ni har passerat varandra nu. Jag mötte honom där. Ja. Då ska vi få se när en AJS tar upp striden med honom. Ja. Jag är på väg sen, jag ser om jag hinner hjälpa dig. Oh yes, mot MiG-21 är ganska nice. Är det så? Nej, vad min bil gjort för dumheter nu då? Parkerat in i en palm. Jävla pucko. Det gjorde jag ju någon gång vi körde den då. Fastnade mitt i en palm. Mitt i en? Palm. Den satt verkligen i mitten av bilen, varken backa eller kör fram. Jag har låst på någon, jag vet inte vem. Är det någon av er? Ja, han möter dig nu, han är på väg... Ja, vi kör en riktig merge nu. Jag har tappat honom. Amig Chetta. Merged. Jag har fortfarande behov av att bekämpa den där vägspärren. Spärkman. Hallå, starta upp. Har den alla raketer med dig bara? Jajamän. Jag ska okay. Komma dit först. Blatt går ner på bandrabbas. Ja, något ja, slås ut någonstans. Ja, absolut. Vad har du med dig? 75er. Det vore alldeles lysande. Då kan du... Om du går in på FT och tittar på kartan så i Bandarabastad är västra målet. Vill du ha koordinater kan du få det. Är det samma ställe som sist? Nej, nytt mål. Nytt, all right. Sätt en punkt då. Det är korset där, eller? Ja, västraste korset som är markerat. Om jag har den här då. Där. Lite sidvind, vad trevligt. Ta kontakt med minst två stycken pansarskyttefordon. Hallå, starta bandrabbas. Ja, fel. Jag har tre pansarskyttefordon och ett 40-tal marksoldater. Taget. Jag håller på att tanka och ladda om. Kommer upp på min stund. Vad har hänt med min? Erik. Ja. Kolla höger. Ja, jag ser det. Hej. Välkommen till Bandarabbas. Tack. Refueling complete. Refueling complete. Jag tog SFV igen. Två stycken. Tänkte slå på den där spärren. Vill du ha en målangivelse så kan jag ange min mål, min position. Ponsam. Ja, men jag har den. Jag skjuter tre gröna flärrar. Vad är det här för något? Står det någonting i korset där? Då? Jag vill ha en uppförvarning på det här. Rearming complete. Ja, där ser jag att de skjuter mot mig. Då har jag en position. Är nya prickar? Yes. Då tar jag bort Stripes gamla prick. Nej, jag gör inte förresten. Det är bra att ha koll på vad den där första var. Jag har med mig ST10 nu förresten. Fyra stycken. Jag har med. Vi tänker lika. Yes. När det är så pass nära hit så kan man ju gå hit och byta CAS-vapen nu. Men ST10 är bra ifall det skiter sig.
Fällde du något eller? Nej, jag såg dem inte. Var det Viggen som passerade dig där precis eller? Ja, det är inte så lågt. Okay. Tack så mycket. Jag har slut på ammunition och jag har bara tau kvar. Ska jag gå upp och skjuta här, Bratt, eller ska jag vänta på dig? Du kan nog gå upp och skjuta, jag kommer med andra vapen. Okej, okay. Då går jag upp. Jag har refueling complete nu. Alright. Lyfter nu Bandarabas bana 21. Vänster. Det finns väl ingen vänster på Bandarabas? Oh. Bandarabas är två banor. Ja, det är. Jag tänkte att det var en taxibana ni startade på. Skulle väl aldrig hända. Nej. Vad tror du om, alltså? Ja, jag måste vänta 2,5 minut till. Tack så mycket. Yes. Jag flyger iväg och får lite range. Du rör på den där screenshoten måste jag titta på. Det såg för jäkla fränt ut. Nej, jag missade. Jag fick efter upptagningen på en sån. Alltså. Sätt den där mitt i det där målet. Jävla tight på dem hela jävla tiden. Slarvar ju så mycket. Det blev ner. Krampar sig. De är ju riktigt farliga det där målet. Nej då, jag lever för fan. Alltså jag hämtar lite fort. Ja, de skjuter RPGs nu mot helikoptern. Yep. Och elledning. En minut kvar. Blir duktigt på skjutarna. Sekunder. Julius, kan du leda in mig? Absolut. Du flyger av en väg precis där, va? Ja. Bäng höger, följ den vägen. De ligger med den vägen. Ja. Ja, de bör skjuta mig. Jag påbörjar anfall in mot korsningen. 10 sekunder. Hallå. Inåt. Helikopter. Ja. Jag är beskjuten av fientliga skyttar. Inåt. Så nu fick jag någonting där, va? Jag evakuerar in i ett. Dra väl den kortningen där. Pass på. Pigg. Två pigs. In i den korsningen. Jag är bra nära. Japp, och så är jag i backen. Flyg därifrån. Kör därifrån. Jag försöker därifrån. Go. YOLO. Helikoptern också flyger också över här där vi har fällt kluster just nu. Ja, get out of there. Också vi har att klusterbomberna.
jävligt nära båda besättning, men det gick bra. Den detrerade jag under med. Fick du någon? Ja. En av fjärdgivlig. Jag framrycker den. Egna trupper i korsningen nu. Taget. Konvojen fortsätter söderut. Jag letar med podd, ja. Hur är den vägsvärden är den? Ja, den är utslagen skulle jag säga. Jag har nytt nya trupper på hus, tak. Jag kan... du kommer flygande över mig nu, Balo, om du fortsätter den här vägen. Framför det stort hustak, vägens slut. RPG-skytt på taket. Vänster höger. Rakt framför. Ditt klockan... Ja, där nu. Ditt klockan 12. Ja. Jag ser bara döda människor vid gamla vägspärren. Uppsättas med all jag. Bra, tack. Var åkte ni efter vägspärren? Svängde söderut mot havet igen. Blåser mycket på den här banan, Gille? Vad sa du? Blåser det mycket på den här banan? Nej, det blåser lite sidvind, typ 6 sekunder eller något. Eller det beror på var du landar förresten. Bandarabas. Bandarabas blåser lite på. Kassamba är nästan lä inne bland bergen när det blåser öst-väst. Ja, det är maxi. Jag har kontakt med konvojen. Tror jag. Du kör förbi ett kommer hus på höger sida. Ja, kommer ner till korsningen precis. Ja. Exakt, jag har kontakt med dig med min podd. Svänger final, Bandarabas, bana 3. Kontakt. Bana 3 höger. Ja, jag ser helikoptern i podden också. Var är ni någonstans? Vi är på Bandarabas. Ja, men vilken server? Ja, vi är på min server, Julle-servern, jag har tappat bort min burk. Konvojen svängde höger och kontakt. Rullar på. Jag blir låst av SA6a. Vänder tillbaka. Kontakt med konvoj. Skojta lite framför dig där, Julle. Så. Då är du upplåst med point track. Smidigt. Det är roligt att jag låser dig, men det är mest att jag har koll på dig. Jo, bara du inte skjuter på det du har på din punkt så att säga, så det är lugnt. Nej då. Jag skjuter raketer, så att jag måste sikta ändå. Sen är det laserraketer, men... Det är 3,4 miles ifrån mig. Om du måste sikta med raketerna så har de inte tillräckligt sprängkraft. Exakt. Konvojen närmar sig bron här på huvudleden parallellt med vattnet. Ja, jag ser det. Bara fri, Bandarabas. Jävla smidigt när man zoomar ut. Och den följer dig fortfarande. Du får ju så här sjukt bra bild. Undrar tagit, hur man ser. Tagit stridsställning uppe på bron och spanar. Ja. Kontakt. Jag kan kika lite framåt åt dig. Jag vill inte åka ta en ny bil nu, nämligen när jag kommit så här långt. Jag Nej. Fick inte med mig konvojen, det spårar ur. Stå kvar på bron. Observerar mycket fåglar i området. Copy. Vägen ser ganska fri ut rakt fram där. Fick ett plötsligt... vad heter det?
plötsligt tvångstanke att skjuta tau på helikopter. Du tycker du ska hålla ditt... Vad sa du? Trycka finger i schack. Ja, jag tror du då hejda med. Det är galna lilla avtrycka finger. Ja. Så du point trackar igen. Det är rätt skönt att kunna flyga. Utan att behöva röra podden. UH60 ingressing. Banda bara. Visst. Nej, det verkar vara semester här framme. Då rullar jag på. Ja, så. Jag ligger på 9-10 000 fot och cirklar. Väntar på eldgivningsorder. Hur ser det ut med SAMS? Alltså man kan ju börja spana den lite bort mot flygplatsen som ligger väster om Badr Abbas. Yes. Jag har lite LD10 med. Där är helikoptern. Mayday, mayday, mayday. We're going down. Med det. Jag känner mig som en Hercules. Jag ligger och cirklar och tittar med podd. Det känns som en biljakt. I got eyes on the suspect. It's going down the M60. Vad var så smal? Bilbomb eller något, jag vet inte. Eller var någon släppte en bomb? Ligger du på 10 000 så har du berätt? Ja, runt 10 000. Jag tittar mycket neråt också så att... Fiendeflyg på S-an. Skojar du? Nej, det är någonting på backen eller något. Inte en S-6. Nej. Det är någon bilar av något slag i Vandrabbas på Esson. Sjukt att de dyker upp där. Där tappade jag point track på Julle. Längs vägen. Där var ja, du jag fick det. Framme vid de här två små sjöarna. Ja, jag ser. Eller ja, jag ser det inte på riktigt. Jag ser det bara i... Till en gatlykta. Jag behöver backa. Jag skjuter sönder gatlykten. Jag är redo med mina raketer i alla fall. När du behöver. Vart hade vi SAMS och vi var det bortåt längs kusten eller är det inåt land? Längs kusten tror jag. Längs kusten. Right, de är redo. 30 sekunder. Kan man point tracka en helikopter tror ni? Ja, det ser jag. Mm. Var är du? Ja, jag är. Nej, jag tänkte bratt. Ja, du flög igenom mitt sikte. Jag har ju point track på bilen. På vår egen bil. Så när du kom i vägen så tänkte jag, du skjuter någon på mig.
Jag är i strid med några skyttar här framme. Jag har fattat. Du poppar. Hur långt fram för dig? Typ... fan, det där är ju bakom mig. Precis under helikopter. Ja, men det ser jag inte. Var de under mig? Ja. Nej, nu strax. Nu. Oh, det här går till. Vad är jag? Där. Ta upp. Jag jobbar på det. Ta upp. Och skjuter på det. Akta geledigare. Ja. Det här går åt helvete. Okej, där kom det en rot och flygade. Det var en fin landning. Jag kan fortfarande skjuta. Jag har inte sett. Jag ser skott gå av nu. Jag har inte sett fienden. Ja, fina runt omkring mig i alla fall. Jag uppfattar att SA6 är låst åt mig. Ja, med. Jag skjuter en ST10 på en. LD10 menar jag. Jag har kontakt med konvojen. Då ska vi se vad den gör. Julle? Mm. Jag har tappat kontakten med dig. Står du kvar där eller? Ja. Jag har lite problem med någonting här. Jag vänder runt faktiskt och backtrackar 300 meter för det är för mycket här. Splash, SA6 eller SA10 förstörd. Tror det var en SA10. Jag ser skyttesoldat. Jag har en skyttesoldat låst. Är fritt att bekämpa. Stackarn. Har en raket på sig. Jävla schysst är det. Lagom. Sportsligt är det inte, men... Har ni möjlighet att markera position med rök? Ja, det har jag väl på något jäkla vis. Nej, har jag det? In range. Det har jag säkert på något sätt, men jag skjuter två gröna facklor nu där. Ja, jag ser. Visst. Framrycker förbi en skytte så då. Oh, jäklar! Ja, det var en skyttesoldat och min raket. Ja, mitt fordon var 8 meter. Jag visste inte att du var på väg. Nej, okej. Du sa faktiskt att det var fritt att skjuta. Mm. Ja, det sa jag. Såg du hon? Jag passerade nästa vägkorsning och vart beskjuten av skyttar från höger och vänster sida. Mm. Men såg du han innan han blev sprängd eller? Nej, jag såg... Jag har ju bara tau kvar så att jag kunde inte bekämpa honom med... Okej. Så att jag... Killed red unknown in infantry AK with BRM 190mm. Stackaren fick 90mm sprängladdning i magen. Ingen kontakt med Julle längre. Hur långt fram har du? Jag har fortsatt jag ser dig. Vägen är ganska god takt. En konstig lastbil på vänstersidan. Hur långt fram? Två konstiga lastbilar 20 meter på vänstersidan. Nej, de är nog. Jag tyckte inte det stämde in riktigt. Ja. Det var riktigt kul att ligga med podd. Mm. Ponsan, vill du ha mer mål så finns det ju på Havadaria flygplats. Pass.
kika på vägen hela vägen bort. Har inte sett någonting farligt på vägen. Jag vill gärna inte förlora den här Nu ska jag försöka hitta dig igen då. Kontakt. Passerar byggplatsen. Ja, kontakt. Fy fan, det här är bra. Skulle lägga till ännu mer action i den här staden, men det är svårt att göra det utan att det blir så jäkla tungdraget för alla. Skulle vilja ha en stad med fullt med folk överallt som ja, konvojen börjar så sakta ligga närmare sig Havadaria flygbas. Jag avviker från vägen nu här och tar en mer direkt approach. Ja. Vill att jag ska skjuta på basen? Request rearming. Så. Copy. Vad sa vi att basen hette? Är det målet där? Havadaria Airbase eller något sånt här. Hava. Vet du ungefär vart vi har mål där? Jag reserverar mig för uttalet. Ingen aning faktiskt. All right. Då sätter vi ut ett par... Det är flera system som låser upp mig därifrån. Okej. Okay. Ska börja bekämpa mål på basen då. Rearming complete. Kom ihåg, jag har klarat ut ur staden i alla fall utan problem och börjar vid flygplatsen. Närma mig flygplatsen här, ja. Jag rullar nu ut på ringleden som rullar runt flygbasen. Ja. Den går nog om basen, va? Ja. Okej. Ja. Kontakt med skyttefordon på basen. Upplåst. Flyger in. Ser ut som en tunguska eller något. Rearming complete. In range. Fire. Svänger bort. Träff. Shit. Där slår de mig. En tunguska är utslagen. Eller liknande. Konvojen har rullar längs basens norra ringled. Jag lyfter från Bandarabas. Dyker upp med en kluster om 3 minuter ungefär. Jag ska be om tillstånd att skjuta den här gången. I promise. Just klustern är ju... Den är lite livsfarlig. Konvojen tar ett stridsställning på bron över bäcken norr om. Bron över bäcken. Airborne. Jag observerar ett utslaget skyttefordon eller motsvarande på basen. Ja, jag har ett till skyttefordon upplåst. I sikte. Svänger in. Blatt inhot kommer från sydöst. Heads up för kluster om 2 minuter och 20 sekunder. På vilken position? Om du kollar F10 ser du mina mitt på basen typ. Ja, okej. Okay. Taget. Så gå inte in på basen så borde ni klara det bra.
2 minuter kvar. Jag kommer ge heads up innan jag skjuter, så att det är lugnt. Fire. Jag vet inte vad man säger med raketer. Rockets. Låt ju med raketerna på. Man säger pew pew. Ja. Är det en låsning, så är det väl en rifle, va, mot markmål? Ja. Jag skulle säga att det är en rifle, men jag är inte han säker. Han dog däremot inte. Han ryker, men han dog inte. Vad är det för typ av raketer? Det är sådana heat seeking. Det är laserraketer. Samma som Kiwan kommer ha helikoptern. Rifle. 1 minut 10 sekunder. SA skjuter uppåt, ser det ut som. Det är manpål på ett tak där och sånt, va? Där smallar han. Femtio sekunder. Jag blir beskjuten inifrån stan. Kontakt med tornet på Havadaria. Har du kontakt med någonting? Man kan skjuta på det. 30 sekunder. Det börjar nog bli rent. Jag vet inte, jag har en känsla för det i alla fall. Jag har 20 sekunder. Jag får söka upp längs fältet där. Ja, jag har också ett flertalet fientliga helikopter, ja, som står parkerade. Ja, jag ser till och med att de guskar till här. Jag får ner något annat. Pig, redo. Inhot är clear. Det är clear. Tystnad att skjuta. Clear. Yes. Inhot. Skjuter inte än. F-14, är de våra eller? Nej. Det är en F-14 som har satt mig. Ja, mig också. Ja, med. Pig. Jag, 2 stycken. Mot F-14. Det är 2 stycken F-14. Det är 2 stycken, ja. Jag till. Där uppe har jag dem på radarn. De är 3 tror jag till och med. Oj, någon skjuter. Blatt går på F-14. Nej, träffad. Sam till. Nu kommer klustret. Kan du släppa dina raketer, Niklas, eller? Ja. Tänkte att Fox 3, Fox 3. Missile launch. Är det någonting som ryker? Ingen träff med raketerna. Eller bombarna, menar jag. Konvojen tagit stridsställning vägen norr om tornet på Havadaria. Jag har inte låst den nu. 100 meter. Vad sa du? Har jag låst dig? Nej. Bryt! Någon ska bryta! Rullar huvudgatan ner mot tornet. Här var där, ja. Det var synd.
man får upp ett stort kryss över det man har tänkt att skjuta på då. Man får skjuta på det ja. Då är det nog friendly. Det var en båt som brann här som jag ville skjuta en raket på, men tycker jag inte. Ja, då har vi evakuerat med en C-130 från startat på Havadaria alldeles strax. Landa bara 03, Bandarabas, vänster. Den här C-130 verkar ju ha något form av problem för att starta inte. Trött blir han. Det är väl det problemet med sådana missions är att det är så mycket triggers. Svårt att få till. Oj, någon skjuter. Aj, aj, aj. Du har skyttar någonstans här i... Jaså. Kan du säga ungefär var? Nu kommer en raket. Oj, oj, oj. Jag ska säga på något tak någonstans förmodligen. Ditt klockan. Ja, kontakt. Oj! Haha! Party. Den där vin skulle man ha fångat. Jag följde dig och sen var det, kom den F-18 in framför. Ja, det var snyggt. Kavok. Nej, men. Du har -4 i grounds. Ja. Har du skjutit? Som brann. Okej. Okay. Det var fel. Ja, då vet jag. Skjut mig, eller nej, mina gubbar skjut. Jag fattar inte varför inte den här AI-nissen kan starta för. Det är ju fientligt folk på basen fortfarande. Ja, men det kanske är det jag väntar på. Mm. Kan det vara så? Det kan det vara, och jag blir duktigt beskjuten. Vad är han? Request rearming. Switching to guns. Copy. Ja, på hustaket till vänster om det, 90 grader. Jag missar hustaket här framför mig först. Oj, oj, oj. Jag försöker dra någonting där också. Jag kommer sämre fram. Jag har inte mycket kraft i kärran här nu. Det känns som att jag står lite dumt här. Tällde bredvid C-130 nå. Hjälp! Var står han med... Eller är det där mitt inne i stan? Jag vet inte var C-130 är. Nej. Mitt på banan. Det springer någon gök där nere. Ja, nu ser han på hustaket där i alla fall. Oj, oj, oj. Han är bekämpad 3% nere. Det är den där trigger som fungerade inte jättebra. Och tänk på att ni har eget på basen här också. De flyttar väl på sig. Vem sprängde evakueringskärran? Var det jag? Oh. Jaha, då kommer vi inte härifrån. Jag tror ni snackade om att den var fientlig. Mm. Är du stor nu eller?
Skapligt antiklimax. Han sa ju precis att han skulle vara redo för att starta. Sen kom det bara raket till motor. Ja, men det, jag fick inte in så bra träffar eller? Han klarar sig. Ska jag lyfta er då? Ja, då kan jag flyga till kassan. Var står ni? Eller var det jag? Nej. Står ni här nere vid bana 08 eller? Nej, jag har fortfarande minus 4 så det är inte jag. Min dumma gubbar köpte och kört in i några buskar och fastnat. Det är sån där shoot up range här nu. Ja, det var en helikopter där nere och sköt vi någonting. Det är en av våra, eller? Ja, den är. Ja, det är jag. Ja, bra. Jag försöker dekorera om en SU-25 eller vad det är. Men är missionet klart nu eller vad? Oj, alltså den här evakueringskällan skulle ju starta och flyga till Kassab var ju meningen, men det gör den inte för att basen var ju fientlig ganska länge för den var tvungen att bli blå. Nu är den blå. Precis, jag sköt på den. Och precis när basen var blå så kom det några raketer genom huvuden på den där C-130. Sen skulle vi skydda den ner till Kassab då? Ja, och då hade det kommit massa jakt. Aha! Men den ska ingenstans nu då, Manol? Nej, han står där och läcker bränsle. Flyg och titta på den lite, Malou. Ja, jag är på väg. Vem var det som kastade? Det var Helwan som kastade. Nej, det kan ha varit jag också. Det står väl i... Om man tittar på... Sex air kills. Hans högra vinge, han saknar ju liksom höger skevroder och lite grejer. Det är lugnt. Det är en vänsklig sak. Motorn är igång, så vad väntar han på? Förutom att jag är framför. Alltså han stod ju still när jag gick in. Så jag vet inte om han hade lyft ändå eller? Varför han stod still liksom? Han stod och han väntade på att basen skulle bli blå. Jävla startade pilotjävel, han skjuter på den. Starta. Då landar jag på dig. Ja, men det var väl, förutom den lilla fadäsen på slutet så klarar vi av det riktigt bra tycker jag. Oj, oj. Vad är det som händer här nu? Ni sett det? 37:orna, kommer en stor invasionskaka bortom.